Välkommen tillbaka Den här är ju genomgång av multiplikation för matematik M2b Jo multiplikation vi såg innan i matematik b att vi har faktor duplicera med faktor eller lika med produkt. Det är den som vi har gått igenom innan. Eh, om vi sätter in den till exempel faktor, det spelar ingen på faktorerna, så till exempel a multiplicerar med b, det är ju ab. Och sen b multiplicerar med a, det är samma sak som ab också. De är samma. Så till exempel 3 multiplicerar med 4 är, är ju 12 och sen 4 multiplicerar med 3 är ju också 12. Det är de som ni ska tänka när ni har multiplikation. Så ordningen är ingen betydelse. Men det här är lätt när det är bara en term. Men vad händer om vi har två termer? Till exempel den här. Vi har ett multiplicerat med B plus C i parentes då. För att kunna få produkt på den här så multiplicerar du in A till båda termerna. Då, hade, då har vi AB och därmed AC. Den här heter den Distributiva lagen. Alltså vi distribuerar eh, A till varenda term där inuti parentesen. Och Det är den som vi ska gå igenom i de exempel som finns här. Så till exempel 5 då multiplicerar vi in 5 till båda. Så har vi 5 i. adderar med 5 multiplicerar med 4 så har vi 5 i. adderar med 20. Och i nästa exempel har vi tre termer men det är samma så har vi Vi multiplicerar in all, e, x i alla termer. Så har vi x multiplicerar med x adderar med x multiplicerat med 3y adderar med x multiplicerat med 4 och sen förenklar vi har vi x till 2 adderar med 3xy adderar med 4x och det går inte att addera någonting som inte är lika. Okej okay. ja. Nästa 3x multiplicerar vi in så vi 3x multiplicerat med 4x. Subtrera med 3x multiplicerat med 2. Så har vi 12x upphöjt till 2. Subtrera med 6x. Okay. Och den här som jag har sagt innan, det spelar ingen roll med ordningen. Så den här är lika gärna att säga 2 multiplicerat med 5x Subtrahera med 3 i parentes. Men om jag skulle räkna från originalet då, alltså det ursprungliga på trycket, så multiplicerar jag in 2 1 där till båda där. Så har jag 2 multiplicerat med 5x, subtraherat med 2 multiplicerat med 3, så har jag nu 10x, subtraherat med 6. Där några exempel till här. Nu är det negativ. Så kom ihåg om du har negativ före parentesen. Du multiplicerar in även negativ. inte bara talet. Även negativ. Så vi har negativ 2 multiplicerat med 5. Och därmed negativ två, med negativ 2 multiplicerat med 1. Så har vi negativ 10 med 2i. Därför att negativ och positiv som är bredvid varandra blir det minus. Det är den som du har lärt dig i matte 1 Okej. Vi tar det nästa. Så vi har negativ 3 där, vi multiplicerar in till båda så vi har negativ 6a. Om jag ska räkna direkt och sen addera med 3. Okej. Okay. Nästa. Då har vi här 4 subtraherat med negativ 3. Så har vi 4 multiplicerar med negativ 3. Inte subtraerar, multiplicerar. Addera <laughs> med 4 multiplicerar med 5x. Så har vi negativ 12. Addera med 20x. Nu har vi två termer som du ser där. Så har vi 3x först, det har ingenting att göra med parentesen men däremot 6 har någonting att göra med parentesen. Vi ska multiplicera in den addera med 6x så det här med 12. Alltså 6 mot med negativ 2 är ju negativ 12. Om det går att förenkla så förenklar vi till exempel här. Det är ju 9x, alltså x och x de är lika. De har samma x menade jag. Så har vi 9x minus 12. Okay. Mer exempel. Här ännu mer, mer termer där. Men x multiplicerar vi in. Så har vi x upphöjt till 2. Subtraherar med 6x. Och sen subtraherar med 10. Okej. Okay. Och vi multiplicerar in. Kom ihåg att även tecken ingår. Så vi har negativ x adderar med 8x upphöjt till 2. Kom ihåg att negativ multiplicerar med negativ blir det positivt. Så har vi alla med x 2. Vi har 9x 2. Alla med x minus 7x. Vad händer med den här? Den här är annorlunda sätt att skriva alla är tal med det är ruten ur. Men vi gör exakt samma. Så den här eh, Roten ur 2 multiplicerar vi in till varenda term där. Så vi har ruten ur 2. Multiplicera med roten ur 8. Subtrahera med roten ur 2. Multiplicera med roten ur 18. Så har vi eh, ruten ur 16. Subtrahera med ruten ur 36. Roten ur 16, det vet du redan, det är ju 4. Ruten ur 36 är ju 6. Så svaret här är negativ 2. Som sagt, det 1 är bara repetition. Så om du känner dig redo, gå tillbaka till sidan 10 12 och Uppgifterna 10.15 till 10.35 som du ska göra. Och om du fastnar eller om du skulle föredra att du ska leta efter svaret i facit. Finns i slutet av boken. Men om du har fastnat du kan fråga mig om det är jag som din lärare eller någon annan som kan matte eller din egen lärare som du har denna terminen. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra.